God morgon! God morgon! Så. Yeah. Yeah. Borg, men så har jag glömt sin hatt så jag väntar på honom. Okej. <Okay. laughs> Hallå? Hallå? Hej! Det är inget vatten! Ja? Yeah. Nej. Har ni gjort någonting eller? Ja, det kan ha hänt att vi har gjort någonting. Åh, gött! Borgmästaren! Nej, han var inte vaken. Borgmästaren! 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 Här du! Borgmästaren! Hallå, det är borgmästaren! Marcus, ska du inte... visa att du är vaken? Jag måste checka in ja. Hello. Mm. Ja. Det är ingenting på. Hello. Hello. Okej, bara bästa det vacken. Mästerhatten. Mästerhatten. Nice. God morgon. Nice. God morgon. Evinja. Ja. Vill du ha din beställning? Ja! Ja, kom. Wow. Ja, wow. Beställning. Nice. Yeah. Jag har beställt. Okej, är ni redo? Ja. Ja. Vi är redo. Absolut ingenting för min hallucination. Tjoho. Jag ser ingen hallucination på dig, borgmästaren. Jag ser hallucination. Jag tycker den ser jättebra ut. Men varför har du en tomat på huvudet? Det är min favoritfrukt. Jaha. Typ. Om du vänder om lite grann. Åh! Jag tror att den täcker helt din nya hat för mig, så jag ser inget på innan. Oj då, en bandit! Aj, först! Aj! Så allihopa. Skott, nej, ja. Men nej, det här är en fin. Jag vill ha hallucinationsproblemet, så jag stör mig på det. Har jag tappat volymen i håret? Jag tappar volym i håret? Va? Nej, det har jag inte. Ja, det ja. Eller min son. Va? Ja, tack så som mycket för hatten. Kan se. Det är min semesterhatt. Jättefin. Nu är jag på semester. Va? Vänta, är du på semester nu? Så du kommer inte vara borgmästare under tiden du har en tomat på huvudet? Jag är alltid borgmästare. Va? Han hoppade ner i sockan. Hör du? Va? Vad gör du i sockan? Va? Hallå? Vad gör du i sockan? Hallå? Jag ser en hatt sticka ut och en jag pickadol. Bor här nu. Jaha. Ja, okej. Okay. Iris för att se dig. Vad är det där? Eller vem är det där? Eller vad är det där? Hej, ursäkta mig. Har ni sett några konstiga gubbar med konstiga tröjor? Hä? Vad är det för röst? Hallå? Hoppa ut i strumpan för fan, Bumbi. Vänta. Jag löser detta. Hallå? Vem är det här? Vi vet inte riktigt. Vadå konstiga tröjor? Har ni konstiga tröjor på er? Oh, är det ja, det är sockorna, vita sockorna. Ja, det är vi. Nej, jag menar inte er. Säker? Jag såg tre konstiga gubbar med jätteskumma tröjor springa förbi i min by och de pratade om någon västernby. Jag tror de är på väg hit, men jag måste ha hunnit före dem. Vilka har dragit härifrån senast? Vänta, drog inte typ Cantus Spring? Och de gick ju väl in i Syndel. Ja. Men de är ju bara två. Och så har väl tre. Men Hibs då? Han har ju blivit bortrövad. Han glömde av. Ja, Hibs är ju någonstans. Golki? Matte? Matte? Ska vi bara rabbla upp alla som har försvunnit? Vi är ju Golki, Matte, Hibs. Det är de som har försvunnit. Men vem är du då? Jag är Badanka. Jag kommer från en by inte alls långt bort härifrån. Jag träffade tre stycken äventyrare som sa att de var på väg hit. Sa du Badanka? Eller vad sa vi? Badanka. Okej, okay. Badanka. Vart alla där nu? Alla med? Badanka. Badanka. Ja. Mm. Mm. Ja. Det sitter ni om. Jaha. Den hattar ni har.
Tack. För kommer det nya till byn så måste jag ju representera så. Jag har den finaste hatten. Ja, minst sagt den längsta hatten. Ja, men du vet vad de säger. Minst sagt den största hatten. Stor hatt, mycket makt. Det är det de brukar säga. Jag tänkte presentera mig själv och säga att hej och välkommen till Stå. Va? Hej. Hej, welcome. Tack. Hur känns det att vara i civilisationen? Känns det bra? Va? Vad känner ni varandra? Jag tänkte med det. Nej, men jag tänkte, var fan har de kommit från? Det är bara ökarna och allt. Jag tror de har kämpat sig hit liksom. Och hittat det var skitsvårt att ta sig igenom den där ravinsaken. Ja, det var det jag menade. Det är inte så många bier och saker kring här. Det där. Jag menar, titta, mina saker är nästan helt avancerade. Oj då. Då förstår vi. Det måste vara jättesvårt. Oj då, den är så... Aj. Det är trasig. Ja. Ja, flex så om den. No flex. Nej, no flex. No. No flex. Har vi alla presenterat oss? Ja. Jag har ingen aning om vem som är vem. Nej, vi har inte presenterat någon. Vi bara står här och lite så här, va? Alltså, jag har inte sett nya människor som vi hittar i oss. Nej, jag har inte sett att det finns. Ja, precis. Helt mållös. Men om vi börjar ifrån din ände där, pappa, Mats. Jag tänkte fråga dig, min son, om du ville liksom... Du är ju så himla bra fan, på vi släpper, att vi säger det nu istället. Han är min pappa. Okej, så ni är familj. Ja. Jaha. Lyssna inte på honom. Han vet inte vad han svarar om. Men så det där är din andra pappa. Ja, det är många pappor här i staden. Ja, men pappa. Det jag tänkte säga var att du, min son, eller du Hult, du kan ju förklara så bra om folk. Så du kan ju berätta om alla en och en, så slipper vi göra det. Kolla här. Smart. Okay. Jättefin berättarröst. Ja. Hej pappa, min son. Yes. Okej, nu ska vi se här. Det här är min med kompis Mats. Han har en fin vit hatt. Han har en fin tröja. Han har fina strumpor. Och han är snäll och han är trevlig och han kan mycket saker. Så om du undrar någonting om staden eller så här, för han har varit här länge, det ser på skägget liksom. Ja. Så det är pappa kompis Mats. Jag blir alldeles generad. Ja, och så kan du gå bak ett steg, du vet. Så kan jag ta över det, sen tar jag nästa person, hänger med. Du försvinner. Tack. Jävlar systematiskt. Det här är då borgmästaren. Vin, ja. Den långa hatten. Fråga inte vad någon under hatten, för det ska alltid vara ett museum. Mm-hmm. Han har fin kostym. Han har en blå liten skjorta eller overall, eller vad det nu är. En kavaj ser du väl? Ja, just det. Mm. En blå kavat. Kavaj. Kaj. Underlåt. Lastkaj. Och han har fina glajor och han är snäll och han håller koll på allt. Så om du vill köpa en licens till exempel för att sälja saker och ting. Han kan förklara allting sånt för dig när du väl vill fråga sånt. Okej, men han har ett licens för att sälja licens. Kan man säga. Okay. Han är staten. Så var på hans bra sida så att säga. Nästa man. Tjena, det är jag som är nästa man. Tjena, det här har vi nästa man. Han heter Ris. Han har också en fin hatt och en fin tröja och fina strumpor. Som jag också har och som min pappa, kompis Mats också hade. Han håller på med allt möjligt. Han håller på att experimentera med brygder och han har sålt kött till salonen eller med hjälp av salonen och så vidare. Och han är snäll och han är med i vita sockorna. Stilla lite, okej. Okej. Vita sockorna. Här har vi Kia. Hon har hand om de flesta byggarna i staden och har ett spa och man kan köpa kläder av henne bland annat. Så känner du, jag vill ha ett par nya skor eller ny hatt eller något, så är det Kia du ska vända dig till. Jag gillar mina skor. Ja, jag har inte sagt de är fula. Jag har kanske kan berätta dem någon gång, men nej. De är nya. Ja. Jag ser det. Jävlar. Japp. Men hon är med snäll som alla andra. Hon håller koll på kläder och dit och något annat. Hon är sheriff också, som du ser på hatten.
Så cool. Om det händer någonting kan du vända dig till Kiyama i sheriffväg. Nästa. Jag behöver snacka extra gott om mig här. Okej, okay. Oh shit. Oh, okej, okay, så du ska tänka att ungefär lite av det där är bluff. Snacka extra illa om honom. Okay. Bra Lin! Okej, tjena! Tjena, det här är Stan Sait och han är... Marre! Och han är ganska duktig, men ibland han taskig. Men det är bara för att jag har lite mer vikt i fickan nu som gör att han blir lite taskig, men han är också snäll. Om man kan ge mig ett mynt, oj, han är jättesnäll. Och ibland brukar han faktiskt också, vad brukar han göra ibland? Hallå, fan. Han brukar slå folk. Va? Åh, jävlar, nej, men grejen är att han slår dem med kärlek. Okej. Ja, exakt. Ja, så det är väl mest det, men det finns en otrolig hemlighet om Marra. Att han är otroligt snäll med sina kunder på salonen. Och ja. Schizofren. Ta tillbaka. Jag vet inte vem som har vems, men... Jag fick tillbaka mer än vad jag hade. Jag fick tillbaka mindre än vad jag hade. I alla fall. Någonting säger mig att jag kommer behöva skapa en egen uppfattning om dig senare. Ja, det är bra. Här har vi Kraftan, han är en av... Är du? Va? Va? Jag har hört om dig. Spring, va? spring. Men va? Va? De konstiga grabbarna snackade om dig. Konstiga grabbarna. Mm. Är det vi tröjor? Ja, jag tror de stod glöta. Vi får tröjor. Ja, han är stallmästaren, han är lite konstig. Så kan jag tänka på han hela ansiktet med en blöja. Ja, just det. Ja, men jag ser att jag kommer behöva skaffa min egen uppfattning om honom också. Men ja, allt jag kan säga om han är snäll tycker jag i alla fall. Och han har byggt nästan allt du ser. Till och med min personlighet. Eller vänta nu. Den nästa. Kan man inte se. Men vänta, jag vet inte. Gå nu. Jag måste ta nästa. Ja, men, vi kan prata mer senare. Okej, okay. Här är Lind. Han har definitivt inte blivit identifierad. Jag kan inte säga det. ID-kapad heter det någon gång. Absolut inte hänt. Men han har fint hår, fint tröja, han är snäll och han fyllde ut staden med båtar någon gång. Kommer du ihåg det? Inget. Ska du säga någonting positivt om honom? Nej, men vad fan, jag personligen har inte haft så mycket med det att göra, men det jag har haft med det att göra har jag varit på positivt behag, måste jag säga. Ja. Ja, just det. Han är sheriff också. Men jag har tänkt att hon skulle ta hinten i och med att han är samma hatt som Kian. Men han är med sheriff. Så den här sheriffen mutade dig? Okej, jag vet vilken sheriff jag ska gå till. Nej, men det var det som att jag fick pengarna tillbaka. Så att, du fick mer tillbaka. Du tjänade på det. Men, det är principen här. Ge mig två guld så glömmer vi det. Vi glömmer det. Vi glömmer det. Yes. Okej, tack. Jävla dammsugare. Det är mina pengar. Sen är det såklart mer folk som bor i staden, men en del av dem sover just nu och en del är på sina äventyr. Och, ja. Men det är vi som är här just nu i alla fall. Välkommen. Tack. Ja, välkommen. Varsågod. Så när vi har introduktion skulle jag kunna få en rundtur också, för jag vill gärna veta vad som liksom, vad de här sockorna innebär. Vita sockorna! Du vill inte. Hallå, det var väl du som kunde allting om staden. Nu får du förklara. Vem var det som sa att du kunde allting om staden? Det var kanske jag. Okej, kom här nu ska du få se rundturen. Här har du det bästa som finns i staden. Vita sockorna gang. Jag tror inte att vita sockorna behöver någon förklaring. Du fattar grejen, va? Det är vita strumpor. Nej. Lite mer än vita sockor, för fan. Och vi låter den glida förbi. Vita sockorna, okej. Okej, så det är verkligen tjocka strumpor.
sockor som blir sockor. Ja, ja, kolla här. Vi har till och med sockor. Dubbla vita sockor på oss. Och där, där. Och så tar vi på oss ett par till. Ja, jäkla varm jag har fötterna. Så ni har strumpor och skor? Strumpor, strumpor. Ja, jag har det. Strump, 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 strump. Nej, jag har sandaler, skor, sko, sandal, strumpa, socka. Mm. Man hade nästan kunnat kalla oss för långt. Jag varnade dig. Ja. Nej, ja, men det här är intressant. Ja. Men ja, jag känner, Badanka, vi har ju visat dig runt här nu i staden, men inte för att vara sån, men vad gör du här? Nej, jag tyckte bara att det är roligt här och så började ni prata roligt. Om... Vad fan har du hört oss på nyheterna? Jag såg tre skumma snubbar med tre skumma tröjor. Och du, de pratade om dig. De är skumma. Jag vill veta mer om dem. Hur såg de ut? De hade exakt likadana tröjor. Och så pratade de om... Ja, de sa ditt namn nästan hela tiden. Sa de det på ett positivt eller negativt sätt? Väldigt positivt. Och så de var liksom fans av Kraftan liksom. Du hade sagt att du är populär. Nej, vadå, säkert. Kändis. Det där måste jag säga. Nej, jag får en autograf. Vad gjorde du innan du kom till staden? Först och främst vill jag bara säga att någon pratar positivt om mig är ganska unikt. Så jag måste bara... Nej. Ja, du började vara positivt. För fan. Vi gillar dig, Kraftan. Får det låta som att vi inte gillar det här. Ni säger att jag ljuger hela tiden. Jag ger dig pengar. Nej, men jag ger dig ibland. Det är så här hela tiden, Kraftan. Vad fan. Ja, men det kom inte du ihåg till Lina. Hä? Va? I alla fall. Hur? Jag vet inte, vad fan har hänt? Alltså hur kommer jag fattar han dig så mycket? Jag är jätteförvirrad. Kommer du ihåg nu? Alltså, men, jag ska komma ihåg något. Är något. Vem är jag? Med frågan. Jag har en logisk förklaring nu. Ja. Varsågod. Presentera. Jag har sagt det många gånger. Då. Ni har varit i en by förut med mig som sprängdes upp. Och sen så kommer ni inte ihåg det tydligen. Och ja, hela den biten. Den som Kanto sprängde? Exakt. Exakt. Men var inte det en bok du skulle skriva? Jo, jag tänkte med det. Det är ju en skitbra bok. Det ska jag vara, det har jag aldrig hört det. Va? Jag har inte hört det. Är det som en bok? Jag glömde bort. Har jag varit där? Det låter som en bok. Är jag med i boken? Jag gillar att spränga. Men det var du som sprängde något. Har jag sprängt mig? Var det du som sprängde något? Jag har sprängt många saker. Nu börjar jag själv bli förvirrad. Har jag sprängt något? Nej, ja. Inte vad jag kommer ihåg. Nej, då fattar jag ingenting. Nej, jag kommer inte ihåg. Nej, men Kraftan skulle skriva en bok. Han har ju berättat massa historier för oss. Och skulle han skriva en bok om det? Har du skrivit boken än? Nej. Det är ingen bok. Det är ingen bok. Är det en pjäs? En teater. Det är musikal. Vi måste bygga en teater. Ja. Kan du bygga teater? Kraftan, kan du bygga en teater, ja? Jag får vara med jobb och sådär. Alla dina historier verkar jättekoola. Ja, exakt. Du kan få betalt i komplimanger för att bygga teatern. Men, jag kanske inte håller det. Men i alla fall, de verkade inte i alla fall på något sätt hotfulla då, eller? Nej. Okej. Okay. Mm. Men vad sa de då? De sa bara kraftan, eller vad sa de? I princip så, ja. Oj, så jag, speciella människor. Ja, så de gick in i en bokhandel jag var i och då tyckte de att det passade bra att prata om den här staden av någon anledning. Men vadå? Så de har redan läst Kraftans tidigare verk? Men, har du skrivit böcker utan oss? Jag har skrivit en bok. Har du licens för det? Jag har inte skrivit någon bok. Men hon var ju en bokhandel och de snackade om dig. Alltså, vad fan, de skulle ha en bok om hur man navigerar ute i vildmark. Vildmark? Har du skrivit en bok hur man navigerar vildmark nu också utan oss? Var det därför du lyckades hitta hit, Kraftan? Varför du vet så mycket om hur man hittar folk i vildmarken? Jag tror eller så var det inte han har som... skrivit en bok. Jag har faktiskt skrivit en bok också. Jag skrev Ris vill ha dynamit.
Ja, det var en bra bok. Jag läste den från perm till perm faktiskt, det måste jag säga. Det var många bilder i den boken också. Ja. Nej, men vet du vart de här männen var på väg någonstans då? Eller Hit? Ja, göm barnen. Någon gång. Om det är fans så... Ja, men kan... Fans? Ja, men kan vi inte sätta det bara... Teater fort gör för fan! Nej, teater, skynda er! Och autografbod måste vi ha också. Så han kan signera sina verk. Ja, just det. Här är teatern! Ja. Ja. Meet and greet. Men jag fattar bara inte vad de vill med. Det är fel tavla för det. Nej, det är rätt tavla. Det måste vara lite vänliga, lite momo-fastid på det. Ja. Nej. Hur långt bort var de? Eller? Jag såg dem senast i min by för typ 2 dagar sedan. Är det långt till din by? Ja, inte så långt. Men jag var ju tvungen att säga upp mig från jobbet och skaffa lite saker och sånt. Hur lång tid tog det för dig att ta hit? Sa de till dig att du skulle komma hit? Han är lite lustig. Vad sa du nu? Varför kom du hit istället för dem liksom? Har de sagt till dig att komma hit eller liksom? Vad var det som gjorde att du kom hit? De pratade så gott om det här stället och jag blev nyfiken på vem du var, så jag tänkte att jag skulle följa efter dem, men på något vänstervis så har jag sprungit om dem. Så du slutar hela ditt jobb på grund av 3 random versioner var det? Bara sa att de gillade Kraftans verk. Precis, man måste ju leva lite. Jag är förvirrad av vilket av mina verk. Jag har inga verk. Ja, du har så många, du kan komma ihåg vilket som är populäraste. Alla liksom. Men är det mina andra sorts verk? Och har du byggt saker i andra städer kanske? Ja, det har jag gjort. Verksbyggnader. Alltså jag har bott. Kraftverk. Alltså, jag menar, jag har ju bott i typ 3 andra byar, så jag har ju byggt lite där. Jävlar, Mr. Worldwide. Ja, exakt. Jag brukade resa mycket förut, okej? Verkligen Mr. Worldwide. Eller hoppar du också av ditt jobb när du börjar resa? På ett sätt, ja. Ni ser, jag är inte konstig, bara lite. Fast däremot, Kraftan har vi alltid tyckt varit konstiga. Det är det här jag menar. Ja, vi låter ju alltid pingan direkt att komma in i stan. Alltid, nevermind. Ja, alltså det första man gör när man kommer in till en ny stad kanske inte är det, alltså det kanske inte är det bästa att börja så här, citera saker ur sin bok liksom. Men vem har gjort det? Kraftan gjorde det. Men därför han hamnade i fängelse, för vi satt ju där och tänkte att han var helt... Jag pekade ut min sheriff och sa att han var ond. Ja, han går fram till sheriffen och bara, du är ond. Liksom, du kunde ju nämnt liksom, i min bok. Men vänta, liksom. Han blev ju ond till slut. Det är det jag menar. Ja, just det. Det är det jag menar. Allting jag har berättat om har bara liksom visat ännu mer här ju, att det stämde. Kan Kraftan se in i framtiden? Det är ju det här är ju bra. Vad ska jag bli i framtiden? Jag vet inte. Jag kan inte. Dålig spårgubbe. Ja, exakt. Vem fan säger vet inte ifall man är en spårgubbe liksom. Ja, men du har inte betalat han ännu. Det är ju det man måste göra. Spårgubbe har jag hört. Okej. Ja, men fan, jag checkar in här. Bara ett mynt. Jag vet inte, det, går till mig. Det är lite svårt att se i framtiden just nu. Jag vet inte, det går kanske att förbättra synen lite bättre. Nej, vad? Fick du dem? Okay. Ännu mer inne i framtiden nu. Ja, fortfarande lite svagt, men... Okej, du... Släng en till. Nej. Okej, en till. Nej. Jag är så glad av ett nytt. Ja. Spå honom. Vad pratar du om? Spå Marcus. Ge mig mitt mynt! Han gamblar med mina pengar!
Jag gör det. Dina pengar här nu. Nej! Vad fan, jag är fattig! Vad har du? Ja! Nej, vilket problem. Vad fan. Jaha, okay, ja, fortsätt. Okay. Du, det kommer att bli en framgångsrik restaurangägare och din nöjespark kommer inte bli lika framgångsrik. Va? Men vad fan, jag tänkte sälja av restaurangen och fokusera helt på min bärgavare. Jag har inte ändrat dig. Han har inte betalat den. Vänta, det kan vara att jag ser lite suddig. Det kanske finns lite saker som kan förbättra min syn igen. Tack. Inte för att vara den som är den, men var tog Badanka vägen? Va? Frilandet. Okay, jag visste att det var något skumt. Din restaurang kommer suga och din nöjespark kommer vara riktigt bra. Åh jävlar, vad precis det jag ville höra. Ja, tack så mycket.